Tja! Och jag spelar på Shadow Ridge. Det ser du, Jakob? Där är du! Ja, och det är Thomas som pratar. Ja. Visst? Ja. Och där är du! Ja! Nu ja. Dör! Jag är här inne! Och jag är här inne. Nej, jag dör! Varsågod! Alltså, det var Thomas! Vi lade flaggan tillbaka! Nu ska du dö! Ja. Nej! Nästa avsnitt hade jag tänkt att köra på... Okej, på en död lava. På bra värld. Den världen jag brukar köra på. Som Thomas... Han försökte komma in, men det gick tyvärr inte, visst? Nej, det gjorde inte. Då lade vi på den här sidan. Ja, den är servern. För det är en server, visst? Alla står där! Och du slog mig! Nej! Yes! Nej! Ja! Åh, jag dog! Ja, jag dog också. Vad ska du få? Och du går bara över bron, eller? Ja, jag var inte. Aj, jag dog. Jag hade tänkt att göra det här. Okej, okay. Och där är jag fel! Aj, oh, oh, oh. Och kolla, jag kan! Men nu ska jag skjuta dig! Nej, jag loggades ut så här. Jag med. Hur många torter har du? Jag är det blåa laget. Jag är det blåa laget. Okej, vi får se vilken lag jag blir i. Blue! Åh, oh, hej! Där är du! Tack, tack. Superkort när man ser. Vart är du? Och ser vi med om. Vi går ut. Man kan... Och där är du! Där är du, ser du? Ah, tja Thomas! Men öppna dörren! Ska vi skydda varandra? Vi hoppar över här. Jag kan inte hoppa över. Wow! Oh! Klarar du? Jag tappade från dig. Ja, men jag ska attackera de gröna. Är ni med? Ja. Hoppa! Kolla! Ja, men det är såhär lag. Aha. Det ser ut som det är avstånd kvar. Och det är en grön där! Vi skjuter han! Yeah! Ja! Det är creeper någon! Nu! Haja! Den gröna. Haja! Haja! Grön för... Grön... Vad är det? Grön är skön. Det är därför de ska dö. Vad stack! Jag går in och tar flaggan! Oj, jag dödade fyra stycken. Hjälp! Och det är typ... Åh, oh shit, det är lava hav här. Aj, jag tog en dödande mig. Vem? En grön? Ja. Jag hade fem stycken gröna som kom till mig. Fem stycken gröna som kom bara. Jag laddade upp från nya avsnitt på YouTube så ni kan kolla på om ni vill. Jag går till den. Okej, men ingen av dem är Thomas med i. Jag hade tänkt att ladda upp dem sen. Visst? Ja. De här som jag spelade in nu. Och jag gjorde det förut. Ja. Det borde. Det borde. Det borde. Det borde. Men... Aj! Var är klockan 03? Jag dog. Shit, det lagras här. Jag blev... Aj! Jag sköt pil på mig. Varför går du inte öppna den här dörren? Det är typ lag. Ah! Du måste öppna dörren. Ja, jag ser det. Nej! Det laggar... Kommer jag genom dörren? Nej! Du stängde den! Jag ska tro på det. Äntligen, det är igen. Jag ska hoppa. Och det är vår flagga! Kolla, jag är på vår flagga! Kolla! Yeah! Åh! Oh, jag hoppade över! Jag kommer inte det! Här är vår flagga! Ska vi gå på äventyr? Vi ska ta de grönas flagga! De gröna... Aj! Vadå? Var det där? Den sköt mig! Aj! Den var bakom dig! Au! På andra sidan var röd! Dog du? Nej, jag klarade mig. Aj, jag dog! Han sköt mig! Nej, den rörs på flagga! Jo, va? Två orangea! Två,
Ja, men jag, då går jag mot dem. Attack! Nej, men skjut den nu! Attack! Attack! Ska, nu dödade vi dem. Och jag ser dem! De är där! De dör! Aj! Ah! De är ner! De dödade mig! De sprang upp och ser dig! Jag ser dig! Här är du! Ah! Nej! De sprang in i deras läger. Visst, var de röda? Ah, ja! Små! Och det var där de var! Det är de som yes. har flaggan. Nej! Då han dödade också dig. Ja. Han heter typ Ikrubeng. Jag vet. Han är Ikrubeng. Och där är den! Ikrubeng! Alltså, han äger ju. Jag såg dig dö. Jag försöker döda honom. Ska jag gå till honom och försöka dö? Nej! Jag klarar mig! Kom, jag bara... Där är han, har min flagga! Yes! Jag tar fram! Du står typ här och skjuter. Men, vad är du där? Kom, nu kan jag ta honom. Och jag ska gå och skjuta honom. Ser hans namn? Han är på väg ner till dig! Du kan ta honom! Ryckarna, fly! Ja! Jag dödade honom! Jag sköt en pil honom. Så vad bra, jag hjälpte dig. Vi samarbetar. Den här green... Nej, jag dödade mig! Jag tog den gröna flaggan som... Ja, skrik inte så himla mycket. Vänta! Jag hittade han! Han spannar! Nu ska jag döda! Nej! Alltså, flaggan tillbaka i alla fall. Jag ser dig. Här är jag. Shit. Jag ser. Alltså det laggar typ alltid när jag ska gå ut genom dörren. Nej! Tänk ju, jag kommer ut nu. Nej, nu måste... Ah! Nej! Ja! Pilla. Men, sista där 7 minuter och 9 sekunder. Vi spelar in runt kanske en och en annan minut till. Visst, Thomas? Ja. En röd där! En röd i vårt läger! Va? Är han? Han står här! Och där är den där gröna! Han står här! Ja! Aj! Och jag prickar den där gröna! Yes! Jag dödade honom! Där borta är en grön! Kolla, där är den där gröna! Kolla i mitt huvud! Nej! Jag kom också ut! Där är det blåa igen! Vi går in i någon annan nu. Då är det blåa igen. Ja, men jag går ut från den här och går in i någon annan. Va? Varför det? Jag vet inte, jag ville... Avsnittet kanske kan bli lite extra långt. Ja, vad är det för någon? Men, jag vet inte! In! De går inte. Felet. Felet är... Ja, jag kom in nu! Det är den här! Man ser den här jättecool. Jag vet inte, den är asbegyn. Yes, jag är inne! Vilken tog du? Vilken väg tog du? Vilken av de här tre? Den längst dit! Såhär? Ja. Ja, det var den! Det var just den! Ja, jag är här! Du är den röda! Ja, då är vi i olika lag. Jag är vita. Okej. Jag ska skjuta bort ett läger. Åh, nej, jag är gröna laget. Gröna? Ja. Jag vet, jag är det röda. Avsnittet kanske kan bli prick 10 minuter. Ja, det är bra. Kolla, det finns så här hemliga gångar. Och så är det så här lava där. Kolla, den här hemliga gången. Hjälp! Jag är hemliga gången. Jag undrar hur lång tid det tog liksom bygga. Några minuter med sked. Jag tog nästan! Det var just där jag var. Kolla, lavahavet. Jag ska in i er. Jag ska in och ta er flagga. Yes, jag överlevde! Jag ramlade så liksom i lavahavet. Och sen så drack jag så jättemånga. Ja, nu kommer jag dö. Ja. Jag dog. Jakob. Vi får nog... Ta och avsluta snart. Jo, det är 9 minuter och 45 sekunder. Jaha. Jag ska byta så ingen som ber. Ja, jag går till dig. Ska, gör du? Ja, jag är hos dig.